Fördelen med Umbraco är ju att det är så fruktansvärt lätt att vidareutveckla det och man kan anpassa det precis som man vill ha det. Jag har byggt allt från små infosajter till stora webbhoppar till plattform för 100 plus sajter. Man har en unik möjlighet att vara med och påverka i Umbraco och det är extremt enkelt att vidareutveckla det och anpassa det helt enkelt och göra som man vill. Jag valde att jobba med Umbraco framförallt för det bra redaktörsgränssnittet som fanns och sen såklart priset.